Då har det blivit dags för ronden A till Ö, där det handlar om att navigera sig genom alfabetet. Och när jag trycker på den här knappen så går ordet och bokstaven över till partikamraten. Och vi ska börja med blått parti. Enligt en opinionsundersökning så har väljarna nu större förtroende för Anders Borg än vad de har för statsminister Reinfeldt. Och jag tänkte höra mer. Är det oväntat här, Katrin? Absolut inte, med tanke på hans läckra hår som han bara ville rufsa och rycka tag i, så har jag full förståelse för att hänger det verkligen på håret? Borgs hår är fantastiskt, det är underbart. Det är precis, jag håller med. Man vill rufsa, bara rufsa och rufsa. Vad har han för negativa sidor, Anders Borg? Citron tycker jag han luktar för mycket av. Alltså, hans akvavera, den är så otroligt syrlig och liksom sur på något sätt. Det är lite tråkigt. Det verkar fastna vid utseendet här. Vi fortsätter prata om håret. Och vad har han för hårfärg egentligen? Dalmatingrått. Vad är det egentligen? Egentligen så är det en grå färg han har färgat nu till någon bärnstensbrun. Okay. Men vad är det som gör honom populär? Fransarna är ju... Men har han någon politisk åsikt som gör honom populär, tror du? Grundmässigt är han väl ganska grå faktiskt. Han är inte särskilt blå, han är grå. Han är grå där. Om vi pratar ut sen om Reinfeldt då, hans frisyr, beskriv den. Hal. Hal? Jag vet, man bara glider på håret. Vad menar Per med det egentligen? Innerst inne tror jag Per är väldigt sugen på att glida runt där på huvudknoppen. Ja, vad skulle du göra då? Jag skulle väl åka skridskor kanske. Nej, men jag skulle bara putsa upp denna pokal. Helt enkelt. Ställa den hemma, se på den, spegla sidan. Göra allt som man kan göra med Reinfeldts huvud. Vem är egentligen den populäraste politiken, tycker ni? Katrin. Oj. Ja, är det verkligen Katrin så? Sundberg. Lars Ohly. Det var oväntat svar. Ja! Är ni överens om det i partiet? Mona Sahlin har ju varit populär, och det är vi inte överens om. Utan det vi är överens om är väl att de suger allihop, eller hur? Ja, håller du med om det? Nej. Hur mycket jobbar ni själva på er popularitet? Otroligt mycket. Vi jobbar ju dag och natt. Ja, vad gör ni då? Pedikyr. Bland annat. Utseendet är ju det viktiga i politik. Det är bara det som gäller. Katrin och jag, två snygga, två fula. Det är klart vi vinner, så enkelt är det. Ja, är de verkligen så fula, Katrin? Kvartal! Stavas med K, va? Ja, det är två där. Tyvärr, då åker ni ut där.